Ja, alltså det har förändrats så otroligt mycket. Jag vet inte, det är för mycket som jag skulle kunna liksom nämna någon liten grej. Det är svår fråga. Jag förstår det, det kan låta lite töntigt också. Men du måste berätta för oss vem Emma-Li är, som jag läste om i tidningen idag. Ja, det är väl mer en låt än en person. Det är baserat på någon riktigt kulturarbete. Skulle kunna vara vem som helst. Det är kärleken i en kärlekshistoria, eller hur ska jag säga, i låten. Vi kan väl säga också att nu har ni som vill